Energimekanik. I grundläggande mekanik använder vi kraft F som mäts i newton. Ofta är det mer effektivt att använda energi E som mäts i newtonmeter eller joule. Och energi är ofta mer praktiskt eller kanske sofistikerat koncept än kraft. Så vi börjar med det enklaste exemplet man kan tänka sig. Vi har en liten kula som vi rör i sidled. Skalärprodukten mellan kraften och lägesförändringen x ger då arbetet. Och där i sig är det gymnasiefysik. Som kraften till exempel är minus mg. Den pekar ju i minus k-riktning, alltså neråt. Och så är förflyttningen är x i x-led, alltså basvektorn i. Då får vi k skalärt i, och det är ju noll. Och det här är påståendet som vi har hört på gymnasiet, att bära omkring någonting i x-led uträttar inget arbete mot tyngdkraft. Om man tar en klump och drar den, så är det komposanten ut efter rörelsen som uträttar arbete. Om vi bara rör oss exempel i dx-led så är det bara fx som kommer att påverka dv. I en dimension så är det helt enkelt dv är f ds. Så när vi pratar om trissor så pratar vi mest om kraft hittills. Vi sa att om vi drar ett rep här och så sitter det fast i det här systemet, så när repet går runt så och hit och sitter fast där, så kan vi lyfta upp en vikt m. Det här är en ganska smart anordning. När vi gör det och drar där så får vi upp med tredubblad kraft. Med andra ord, drar vi med kraften f här, så ser vi att avståndet vi rör oss i den här riktningen och avståndet vi rör oss i den här riktningen skiljer sig med faktor 3. Men om man frilägger trissan här så ser vi verkligen att det är verkligen tre krafter F som drar upp den här vikten mg. Trots att vi bara drar med en kraft F här. Då kan en driftig student fråga sig, kan jag inte producera energi från det här? Om jag drar här med 3F, det drar ju 3F här. Då kan jag koppla ihop det här borta. Så drar det 3F där, men då blir det 3F i varje här. Så blir det 9F där och så vidare. Det verkar producera energi. Men det går ju inte att producera energi från ingenting. Hur ser vi det med hjälp av arbetesformeln som vi hade nyss? Fundera på det ett litet tag så går vi vidare. Här är arbete från kraftparsmoment. Det står i kapitel 7.2, vi går inte igenom det, men vi kan förstå det här bara från våra enkla formler som vi redan har sagt. Arbetet är integralen av kraftparsmomentet m gånger det täta. Så om jag drar med en halv f åt bägge de här hållen så är kraftparsmomentet rf. Och då kan vi lösa ut F, uttrycka det i kraftparsmomentet, genom radien. Och det totala axelarbetet är då kraften gånger sträckan. Sträckan är 2πr, alltså omkretsen här, gånger hur många varv vi tar oss. Då får vi det här totala arbetet. Och R tar ut sig så det blir helt enkelt 2πn, det är n antalet varv, gånger kraftparsmomentet. Och 2πn är ju hur långt vi har tagit oss i vinkelled. Ett varv är 2π radianer. Men låt oss ta något lite enklare. En förflyttning från punkt 1 till punkt 2, så blir arbetet för att ta sig från punkt 1 till punkt 2 blir integralen av FDS, men F är lika med MA enligt Newtons andra. Nu kommer vi ihåg att ADS, som vi ser att det står här, är lika med VDV och vi får flytta ut M för M är konstant. Och nu kan vi utföra den här integralen. Vad är integralen av VDV? Ja, integralen av x dx för vilket x som helst är x kvadrat genom 2. Det blir så här, en halv mv2 kvadrat minus en halv mv1 kvadrat. Där kan vi ge ett namn, delta t. Du kanske har sett andra namn för det här med det vi kallar rörelseenergi. Så rörelseenergin är definierad som en halv mv kvadrat, så länge man kan försumma effekter från relativitetsteori. Så ändringen i den här storheten är det som orsakas av att tillföra arbete. Med andra ord, om jag inte tillför något arbete, om det här är noll, så kommer rörelseenergin att vara bevarad. Det kommer vara lika med det. Hastigheten före kommer att bli lika med hastigheten efter om man inte tillför något arbete alls. En kraft F som utvecklar arbete W kan ändra ett objekts rörelseenergi T. Nu tar vi ett lite annat exempel som också är bekant. Vi tar en liten kula och så lyfter vi den. Den måste inte vara rakt upp, vi kan lyfta den snett. Och då ser vi bara vektorformen att F är ju minus mg i z-led. Och där är dx styr dz, alltså oavsett hur vi rör i x och y-led så är det bara z-led som kommer att spela in i skalärprodukten. Därför att 0 gånger dx är 0, 0 gånger dy är 0. Det vill säga det här integralen för den här skalärprodukten som ser lite jobbig ut är bara minus mg gånger dz. Utför vi integralen från 0 till h så får vi minus mgh. Så arbetet som den här kraften utför är negativt. Nu kan vi definiera en potentiell energi för gravitation som är mgh. Det är du bekant med. Energin i läget H är mgh.
Så vad betyder att det blir minus i den här integralen? Det betyder bara att arbetet som själva kraften mg utför är negativt när vi lyfter kulan. Det hade varit positivt om vi hade släppt kulan. Alltså måste vi tillföra energi med någon annan kraft för att få upp den hit. Och det verkar rimligt. Så som du vet är den totala energin bevarad. Summan av rörelseenergin och lägesenergin är bevarad. Jag sätter ett G nu här ifall det ska dyka upp någon annan form av lägesenergi än just mgh senare. Så man ska tänka sig ett dynamiskt förlopp när någonting händer före och efter. Och före det förloppet så är energin ett visst värde, till exempel 10 joule. Då måste det vara 10 joule efteråt också. Men det kan vara distribuerat olika på T och V. Alltså T1 plus V1G är lika med T2 plus V2G. Och det är något som ni har talat om förstås. Energi bevarat kan varken skapas eller förstöras, bara omvandlas. Det kallas också termodynamikens första huvudsats, eller TD1. Det är alltså bara energiprincipen. Att om du har potentiell energi VG här uppe, kanske 10 joule, och så släpper du, så får du 10 joule kinetisk energi. Så det här var total energi är bevarad. Det kan vara andra energiformer, som sagt, det kan vara elastisk energi i en fjäder som också kan lagra energi. Vad är det som hindrar energimässigt att det här bara producerar mer och mer energi? Jo, det är precis det vi sa i början med replängd. Att du behöver dra 3 gånger så långt hitåt. Och det gör att kraften som vi drar med gånger 3 ska vara 3 krafter gånger längden. Och det här är lika, så att det kommer inte ut någon mer energi i det här systemet för att lyfta den här vikten som hänger här än vad vi stoppar in. Men kontentan är, evighetsmaskin som producerar energi, en så kallad typ 1 evighetsmaskin, är omöjlig. Feynman beskriver det som något som är ganska abstrakt, så det gäller att tänka efter och se att du verkligen förstår det här. Så vi tar ett enkelt exempel. Ta en stålkula som är en skål. Vi släpper den. Fara fram och tillbaka, men efter ett tag kommer den lugna ner sig och stanna här i mitten. Och de flesta har du hört eller har någon känsla för att på något sätt så värmer upp skålen och luften, och luften kanske blir varm. Men är energin bevarad? Vad händer med den? Ja, i någon bemärkelse så säger vi nu i mekanik, okej, vi kan bokföra mycket energi som försvann till värme, men vi ägnar oss inte mer åt det sen. Så man kan få intrycket av att energi inte är riktigt bevarat om man inte tänker att jo, det är verkligen lika mycket energi hela tiden. Men vi har ju enheten joule, så vad var det som gjorde att enheten för energi blev uppkallad efter honom? Han gjorde till exempel det här experimentet. Du släpper en vikt, m. Och då drar du i den här padden här så att det blir lite vågor i den här vattenbehållaren. Det blir mer och mer vågor. Och till slut har du använt upp en energi mgh här som du kan mäta. Du kan ju mäta massan, du kan ju bestämma en höjd, mäta g. Så vet du ungefär hur mycket energi som borde ha deponerats i den här vattenbehållaren. Men efter ett tag så slutar vågorna. Så vad har hänt med energin? Ja, en liten, liten temperaturhöjning. Så energin är bevarad om vi tar med värmen Q. Kommer att räkna på det här konkret på en kurs i termodynamik. Så förut sa jag att om du tillför arbete så ändrar du energin hos ditt system. Det blir en ändring delta E. Nu säger jag att om du också tillför värme så ger det också en energiändring hos systemet. Man brukar ibland definiera så här i termodynamik att värme kommer in och du utför ett utarbete. Om vi definierar utarbetet som minus det här W. Och ett exempel på det är bensinmotor. Du tillför värme. Ytterst från en gnista i en kolv i motorn till luften. Luften expanderar och det är ett arbete, det trycker på kolven här. Och det driver sedan en axel, så det är ett axelarbete. Men nu kommer den stora frågan. Om vi värmer den här skålen, ska vi kunna få kulan att börja rulla igen? Och de flesta säger intuitivt, nej, det är klart vi inte kan. Men det motsäger inte energins bevarande. För vi tillför lika mycket värme som vi hade förlorat tidigare till värme. Kulan rullar inte upp ur skålen och det kallas termodynamikens andra huvudsats TD2. För att förstå det måste man införa en ny storhet som är entropi. Och det här ger en processriktning. Så att energin är i och för sig bevarad när man gör så här, men entropin förbjuder den här riktningen hos processen om den ska kunna ske spontant. Det betyder inte att man inte kan lyfta upp den här kulan igen. Det räcker inte med bara att tillföra värme. Så det finns en annan typ av evighetsmaskin av typ 2 som minskar entropin och motsäger den här lagen. Och därför är de också omöjliga. Så tillsammans kan mekanik och termodynamik förklara de här fenomenen vi ser i naturen. Men på den här kursen i mekanik så behöver vi inte förstå någonting om entropi än.